Sedan 1980-talet har frågan om koppar kan korrodera i rent syrgasfritt vatten tidvis stått i centrum för debatten om slutförvaringen av det använda kärnbränslet. Med hjälp av två forskargrupper från Göteborg och Uppsala har nu SKB fått ny och avgörande information i den omtvistade frågan. Det presenterades i en lägesrapport till Strålsäkerhetsmyndigheten i slutet av september. Allan Hedin är SKBs expert på långsiktig säkerhet och har jobbat aktivt med frågan under flera år. Ja, slutsatsen är ju framförallt att koppar inte kommer att korrodera i slutförvaret så länge man har rent syrgasfritt vatten där. Och att det alltså inte finns någon korrosionsprocess som vi inte kände till tidigare och som skulle kunna utgöra ett hot mot säkerheten i slutförvaret. Upprinnelsen var när forskaren Gunnar Hultqvist vid Kungliga Tekniska Högskolan i Stockholm genomförde experiment med koppar i rent syrgasfritt vatten. I försöken tyckte han sig se vätgas och tog det som ett bevis för att kopparen reagerade med vattnet under bildande av vätgas. Resultaten gick emot all gängse kunskap om hur koppar korroderar utan syrgas närvarande. I den första fasen, då på 80-talet, då var det forskningen som var i huvudfokus. Då tyckte nog SKB att det var väldigt märkliga påståenden. Det var precis i den tiden då vi hade utvecklat själva konceptet med då kapseln som kanske den viktigaste komponenten, där vi hade valt koppar just av den anledningen att den inte påverkas i den miljö som vi har valt. Det vill säga att koppar korroderar inte i rent syrgasfritt vatten. Vid flera tillfällen har forskare försökt upprepa experimenten utan att lyckas. 2007 genomfördes en ny typ av experiment och frågan aktualiserades igen. Den här gången blev det en het mediedebatt. Nu insåg SKB att det var dags att gå till botten med frågan. Man gav en forskargrupp vid Uppsala universitet uppdraget att upprepa de tidigare experimenten. Det här var ett väldigt interdisciplinärt och komplext problem. Alltså vi behövde folk ifrån fysik och en hel del ifrån kemi. Vi tittar alltså på korrosionsprodukter, då tittar vi på koppars yta. Men vi måste även titta på om vi har korrosionsprodukter i vattnet. Då behöver vi analytiska kemister och så vidare. Så att det är ett väldigt stort antal personer som har bidragit till det här forskningsprojektet. Karsten Pedersen, vd för det mikrobiologiska forskningslaboratoriet Microbial Analytics i Göteborg, intresserade sig också för frågan. När det här kom upp med kopparkorrosionen och jag tittade på det så såg jag då att det skulle vara syrefritt, det skulle vara metaller och man skulle mäta vätgas. Jag tänkte det är precis det vi gör, fast vi mäter väl inte vätgas utan metan som bakterier bildar. Och vi har inte koppar utan var bakterier. Så jag tyckte, ja, då byter vi ut bakterierna mot kopparn och lite renare vatten. Och så gör vi precis som vi brukar, odlar vi koppar istället så att säga. Och det föreslog jag SKB att vi skulle göra. Vad är största skillnaden mot andra metoder som har använts tidigare? Den största skillnaden är säkert materialvalet i det här systemet. Alltså att vi har, för en sak, vi har bara koppar. Den enda metallen i det här systemet är koppar. Resten är ju glas och butylgummi. Medan i de andra systemen så har man rostfritt stål. Och där finns också ofta ett palladiummembran. Och just det här med stål kan också släppa ifrån sig vätgas. Så det, är liksom, det var det första jag tänkte när jag såg de här systemen. Det var, men både koppar och stål i samma system. Hur vet man att vätgasen kommer ifrån kopparn? De båda forskargrupperna startade sina försök och ganska snart såg de vätgas, var och en på sitt håll. Det var inte förrän man kombinerade de båda forskargruppernas kompetens som bitarna började falla på plats. Ja, i det som vi har gjort nu under våren 2014 så har ju Mikans roll varit att mäta eventuell vätgasutveckling från en rad prover. Och Uppsala-gruppens roll har framförallt varit att hjälpa till med provpreparationen. De har ju mycket metoder för det. Och också att mäta upp den här vätgasutvecklingen som man har sett från kapselproverna. Vi har ju tittat på en rad olika kopparkvaliteter och flera olika metoder att rengöra ytan eller att inte rengöra ytan alls. Och i korthet så har de försöken visat att de här proverna inte utvecklar vätgas när man lägger dem i vatten. Men ni har sett vätgas i vissa försök. Vad beror det på?
Ja, det har vi sett under utvecklingsfasen hos Mikan, så där har man använt kapselkoppar och i den så finns det, har det visat sig, en liten andel lättrörligt väte, alltså i kopparmaterialet och som avges när man värmer upp bitarna i de här försöken. Och då är det så att om man värmer upp dem före försöket och till en hög temperatur, och då har man värmt till 400 grader, då avges det här vätet. Och om man sen, efter att man har genomfört den proceduren, lägger dem i vatten så utvecklas ingen vätgas längre. Så att det visar att den vätgas man har sett tidigare, den kommer alltså inte från en korrosionsprocess, utan det är väte som fanns i materialet från början. Hur känns det nu att ha kommit fram till ett resultat? Ja, det är ju tillfredsställande förstås, alltså att se att den traditionella gängse vetenskap som vi har byggt KBS-3-systemet på, att den håller.